Hej och välkomna till Vimic Academy. Nu tänkte jag att vi ska gå igenom hur man fäller upp hytten. Så då får man ju titta här, har jag lagt upp på däcket de verktyg man kan behöva. En polygrip för att dra ut tapparna. För det kan ju vara så att man inte riktigt hittade läge som gör att det är lätt att få ut dem. Man behöver plåtar för att sätta på den här. För att stabilisera bussningen här. För att enkelt kunna då få dit tapparna sedan. Och så behöver man en nyckel för att få eller sätta fast den här. Och sen 13 nyckel för att fästa tapparna. Då börjar vi med att sätta dit en sån här. Och det finns en vänster och en höger, men det ser man vem som passar. Dra åt de här hårt så att den verkligen sitter. Och så likadant på andra sidan. Så, då kan vi ta lös de här för att förbereda. Då har man ju handtaget och stödet för att säkra hytten. Tar man med sprinten också. Så, ska vi titta på hytten. Då måste man öppna huven för att komma åt pumpen. Sådär. Ska pumpen in här. Då brukar jag göra som så att jag drar åt den här kranen här under som du ser. Här. Och så pumpar jag bara lite grann för att lätta på trycket på de här tapparna där. Då tar man en 13 nyckel. Så. Jag ser om den är lös. Jag hämtar polygripen. Det här är ju alltid lättare att göra om man är två. Då kan vi hålla på och pumpa lite grann så man känner. Så, tappen ute. Den sidan. Det är likadant på andra sidan. Ja, så tar vi polygripen och känner om man här är lös. Hoppsan. Så. Då är det bara att gå och pumpa lite grann. Det man kan tänka på också då man pumpar hytten så här. Nu har vi redan gjort det, men man ska se till att man inte har lösa föremål som kan falla och falla ner i rutor eller annat. Man skadar skärmen kanske.
kan man gå hit bak och titta då. Så att man inte kör in så mycket. Men vi pumpar lite grann till. Så. Sticker man först ner den här. Upp där. Men då ser jag det att jag har pumpat för lite. Så jag måste pumpa mera. Då ska vi se. Sådär. Tar man här och så fäster man sprinten här för att säkra. Så. Sen brukar jag göra som så för att vara säker, så sänker jag hytten lite grann ner på stödet. Så vilar hytten på det här. Och då kommer man ju enkelt åt, då kan ni titta här då. Kommer man ju enkelt åt pumpar och slangar som då är här under. Det här är isolerskydd då för ljud. Så går det till. Och sen är det bara i omvänd ordning för att sätta ihop det. Det man ska tänka på det är det att ni såg jag hade stödet där. Nu har jag tagit bort det för att sänka. Man får aldrig vara under en hytt utan att den där spärren är där. Det är förenat med livsfara. Så att tänk, ska man tippa upp hytten och vara där under och jobba, ska alltid det gula stödet sitta där.